Hej, nu är klockan 18.30 så jag tänker att vi sätter igång med kvällens föreläsning som handlar om anlagsbärare här ikväll. Mitt namn är Agneta Hafsängen och jag är ordförande för Förbundet Blödarsjuka i Sverige. Innan vi sätter igång med föreläsningen så vill jag bara ta några praktiska saker. Ni som är med oss och lyssnar och tittar här idag, ni syns inte och hörs inte heller. Om ni vill ställa en fråga så kan ni göra det längst ner i Zoom-rutan. Om ni drar musen där över så hamnar ni på någonting som heter Q&A. Där kan ni skriva in era frågor som dyker upp under föreläsningen. Och så svarar vi på dem i slutet när föreläsningen är klar och hoppas kunna svara på allas frågor såklart. Jag vill hälsa Anna Olsson välkommen till kvällens föreläsning om anlagsbärare. Så att jag lämnar ordet över till dig, Anna. Hej, tack så mycket. Jag hörs, ja. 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 Jag heter Anna Olsson och jag är läkare och arbetar på koagulationsmottagningen i Göteborg med framförallt vuxna patienter. Och då ska jag prata nu om anlagsbärare vid hemofili A och B i första hand. Ska vi se. Jag har tänkt lägga upp det så här att jag pratar först om ärftlighet vid hemofili, diagnostik, orsak till olika faktornivåer hos anlagsbärare, blödningssymptom och behandling och uppföljning vid koagulationsmottagningen. Sedan ska jag nämna några ord också om von Willebrands sjukdom och varför vi inte talar kanske om anlagsbärarskap när det gäller von Willebrands sjukdom. Det kommer på slutet. Då vill jag först visa den här bilden som visar vad som händer när man skadar sig. Och den översta bilden här, då har vi ett kärl med en skada och då ser man hur man blöder. Och då gäller det ju för kroppen att få stopp på blödningen för att kunna läka såret. Och det första som händer är att kärlet drar ihop sig. Det kan man nästan se att huden blir vit. Och det andra som händer är det här att kroppens trombocyter eller blodplättar fäster vid den skadade ytan. Och den fäster med hjälp av von Willebrand-faktorn och bildar det här första primära trombocytpluggen eller en klott. Och det är här man har problem då om man har von Willebrands sjukdom. Att trombocyterna inte fäster. Och då får man typiskt slemhinneblödningar, blåmärken, menstruationsblödningar till exempel. Och sedan ungefär samtidigt så kommer koagulationssystemet och verkar på den här klotten. Och det är där koagulationsfaktor 8 och faktor 9 bland annat verkar för att bygga upp koaglet och stabilisera det. Och då när man har hemofili av lite mildare grad så är det ju typiskt kanske att man, om man är hos tandläkaren, drar ut en tand så är allting bra. Men sen när man kommer hem börjar man blöda och då är det här typiskt att man inte har ett stabilt klott. Och normala faktor 8, ja förresten, vid hemofili A har man ju brist på faktor 8 och hemofili B brist på faktor 9. Och normala faktornivåer brukar vara ungefär 50-200%. Det kan variera lite mellan olika laboratorier. Och svår hemofili har man ju då om man inte har någon mätbar faktornivå. Moderat om man har 1-5% och mild om man har 5-40%. Den här bilden har ni sett förut, men den visar ju ärftlighetsgången vid hemofili. Och det är ju så att män i sina könsceller, de har antingen en X-kromosom eller en Y-kromosom. Och kvinnor har en X från vardera förälder. Och hemofiligenen sitter på X-kromosomen. Så i det här fallet när man har en man med hemofili. Jag vet, ser ni min pekare här tror jag? Ja. När man har en man med hemofili så har han då hemofiligenen på den här röda X-kromosomen. Och alla hans söner ärver hans Y-kromosom så de får inte hemofili. Men alla hans döttrar
ärver hans X-kromosom och blir anlagsbärare. Och sedan om man har en anlagsbärare med en X-kromosom med hemofiligenen och en utan hemofiligenen och en man utan hemofili med X och Y, då kommer ju hälften av anlagsbärarens barn att ärva hennes X med hemofiligenen. Och är det då en pojke som ärver den genen, då får han hemofili och en flicka blir anlagsbärare. Ja. Och då pratar vi om obligata bärare eller obligatoriska bärare. Och det är till exempel, som jag sa, döttrar till en man med hemofili. De får ju hans X-kromosom med hemofilianlaget. Men också en mamma till två söner med hemofili, då vet man att hon måste vara anlagsbärare. Men en mamma till en son med hemofili behöver ju inte vara anlagsbärare, för mutationen kan ha skett i pojken också som embryo eller foster. Men det allra vanligaste är att mutationen sker hos mamman. Sedan kan det vara obligatoriska bärare, kan också vara till exempel om man är mamma till en son med hemofili och så har man en syster med en son med hemofili, då förstår man ju att man är obligatorisk eller obligat bärare. Men sen har vi de här möjliga bärare. Det är till exempel dotter till en anlagsbärande mamma. Det kan ju inte veta säkert. Mamma till en son med hemofili. Mamma till en anlagsbärande dotter. Syster till en bror med hemofili och så vidare. Och då om man vill ta reda på om man är anlagsbärare så behöver man ta ett prov för genanalys. Och det finns i Sverige, de flesta hemofilisläkter finns kartlagda med de mutationerna man har. Och i världen finns det över 2000 olika mutationer för hemofili A och över 1000 för hemofili B. Så om man vill ta reda på om man i Sverige är anlagsbärare så är det inte ett problem, utan då kontaktar man en koagulationsmottagning och tar ett blodprov och så skickar in, så får man svar. Men det är om man vill ta reda på om man är anlagsbärare. Men däremot om man vill ta reda på om man är blödningsbenägen, då ska man kontrollera faktor 8 eller faktor 9 nivån. Och det brukar man göra som liten när man är ett par år gammal eller tidigare om man har blödningssymptom eller om man till exempel ska opereras eller dra ut en tand. Då är det ju så att anlagsbärare kan ha olika faktornivå, faktor 8 och faktor 9 nivå, men man säger att vanligen ligger de flesta på ungefär 50% av normalvärdet. Och det betyder att man ligger vid det nedre referensområdet. Om man säger normalvärdet är 50-200%, så ligger faktornivån hos anlagsbäraren ungefär på 50. Och då vill jag visa att till höger är det en studie från Holland 2006 där man kontrollerade faktornivåer på anlagsbärare av både mild, moderat och svår hemofili A och B och jämförde med en kontrollgrupp. Och då har man 225 bärare och 143 kontroller. Och då ser ni på bärarna att den tjocka strecket här, det visar mediannivån, så att hälften har nivåer över 0,6 eller 60% och hälften ligger under. Och den här gruppen, 25% ligger under 40%. 25% ligger mellan 40 och 60. 25% ligger mellan 60 och 80. Och 25% ligger mellan 80 upp till kanske 150. Och då förstår man ju att man kan inte utesluta anlagsbärarskap genom att bara kontrollera en faktornivå. Och sen ser man ju faktiskt här att en fjärdedel av anlagsbärarna har nivåer som vid hemofili, och det är ganska mycket. I kontrollgruppen där ser man också att mediannivån är faktiskt 100%. Hälften ligger över och hälften ligger under och hälften ligger över. Och man ser att de ligger ungefär mellan 40 och 190%. Ja. Och då ska jag försöka förklara varför nivån
på faktor 8, faktor 9 kan skilja sig mellan olika bärare och också inom en familj med bärare. Och det här är inte hela sanningen, men det är en viktig del av varför det är så här. Och det kallas för X-kromosominaktivering. Och den sker när ett ägg befruktat och ett embryo är ungefär 32 celler. Ett flickfoster eller ett flickembryo då förstås. Och det är ju så tidigt så att inte ens ägget har fastnat på livmoderslemhinnan. Och då sker det att vi kan ju inte ha två X-kromosomer kvinnor i våra kroppsceller, utan man stänger ner den ena eller den andra X. Och stänger man då ner helt slumpmässigt, så kommer man ju stänga ner hälften av de X man har fått från pappan med hemofilianlaget och hälften av dem man har fått från mamman. Och därför får man ungefär 50% av normal faktornivå, om det är helt slumpmässigt. Men i vissa fall är det inte helt slumpmässigt, och jag ska visa er här på de här exemplen. Den första till vänster, där har vi en cell med ett grönt X från mamma och ett blått X från pappa. Om då hälften stängs ner, så får man, som jag sa, 50% faktornivå jämfört med en person som inte alls har ärvt anlaget för hemofili. Men i det här fallet, då har man stängt ner bara pappans X-kromosom, och då får man ju nästan bara normal X-kromosom och då en högre faktornivå, kanske över 60% som de hade i den här studien. Och det andra fallet är att man stänger ner mammans kromosom utan hemofiligenen och bara har pappans kromosomer. Då kan man ju få riktigt låg faktornivå, och det är därför det kan skilja mellan olika individer i en familj. Och därför man inte kan ställa diagnosen enbart på faktornivå. Och då är det ju så som det är samma som jag hade på den förra bilden, att mild hemofili är mellan 5-40%, medelsvår mellan 1-4% och svår omätbar faktornivå. Och hemofilidiagnosen ställer man om det är en pojke, man, flicka, kvinna som har en faktornivå under 40%. Och sen finns det en annan grupp bärare, det är de som ligger mellan 40-60% och har blödningssymptom. Och de kallar man för symptomatiska bärare. Och det kan till exempel vara om, för de ligger ju precis på den nedre normalgränsen, och om de utsätts för en operation eller en trauma av något slag, då kan det ju vara så att de här 40-60% inte räcker för blodstillning. Men det är också väldigt individuellt mellan olika personer vad som, om man har blödningssymptom på den här nivån eller inte. Då tänkte jag visa er, för vi gjorde själva en studie på anlagsbärare i Sverige. Det är ju nästan 10 år sedan nu, där jag intervjuade 126 bärare med svår moderat hemofili A och B och 90 kontroller. Och då använde jag ett standardiserat formulär för att bedöma om det var en ökad blödningsbenägenhet eller inte. Och då är det de här blödningslokalerna som ni ser. Och så har vi bärarnas svar, kontrollerna, och som det var en signifikant skillnad. Och då var det en skillnad på näsblödningar, blåmärken, stick och skärsår, att man blödde längre alltså. Men ingen skillnad på munhålblödning, mag-tarmblödning. Skillnad på tandutdragningar, kirurgiska ingrepp, menstruationer. Men ingen skillnad på blödningar under och efter förlossning. Ingen skillnad på muskel- och ledblödningar. Men då är det så att när vi delade upp de här kvinnorna utifrån hemofili A eller hemofili B-bärare när det gällde förlossning och tiden därefter, då följde ut att hemofili B-bärare, där var det ungefär nästan 50% som rapporterade en ökad blödningsbenägenhet. Så där är det en skillnad, och det bör bero på att under graviditet så stiger på alla kvinnor faktor 8 och von Willebrand-faktorn. Och oftast, men inte alltid om man är bärare, så kan det göra att de får normala nivåer mot slutet på graviditeten. Men faktor 9 stiger oftast inte. Så det bör vara orsaken till att anlagsbärare av hemofili B har en större blödningsrisk.
Och då tittade vi också i Svenska förlossningsregistret. Det är ju ett register som har funnits sedan 70-talet. Där barnmorskor rapporterar in blödningar bland annat, men också andra komplikationer som havandeskapsförgiftning, diabetes, högt blodtryck och så vidare. Och sedan om barnet föds för tidigt, om det är underviktigt, hur barnet mår till exempel. Och då tittade vi på förlossningar under tiden 87 till 2013. 298 förlossningar och bärare med svårmoderat hemofili A och 59 svårmoderat hemofili B. Hemofili B är ju mycket ovanligare och det är därför de är färre. Och då såg det ut så här. Här har vi hemofili A-bärare jämfört med kontroller, hemofili B-bärare jämfört med kontroller. Och det var ingen skillnad med risken för havandeskapsförgiftning eller andelen som kejsarsnittades. Men man ser här att hemofili B-bärare blödde 4 gånger så mycket som kontroller. Det var inte någon skillnad på underburenhet, alltså att man föds för tidigt, och det var inte så att det var någon ökad risk för tillväxthämning. Och barnen mådde lika bra vid förlossningen i alla grupper. Och det här APGAR, då mäter man ju vid födseln vid 5 minuter och 10 minuter hur barnet, färgen på barnet så att det inte är blå, så vid syrebrist man mäter syremättnad, puls, om barnet har bra spänst, liksom muskelspänst, och om det grimaserar som det ska. Så där var det bara det här som föll ut. Och jag tänkte också säga att i Sverige där tillåter man en blödning upp till 1 liter innan man kallar det för en blödningskomplikation. Både när det gäller kejsarsnitt och vaginal förlossning. I många andra länder så tillåter man bara 500 ml för en, som är normal, man betecknar som normalt vid en vaginal förlossning. De här kvinnorna, det visste vi ju inte om de fick någon förbehandling eller om de faktiskt ens visste vid tiden för förlossningen att de var anlagsbärare, som att de fick någon form av extra övervakning, utan det här är bara en rak registerstudie. Och då har jag skrivit upp här några faktorer som skulle kunna vara speciellt när det gäller flickor och kvinnor när det gäller hemofili och symptomatiska bärare. Och det första gäller då blodbrist och järnbrist på grund av rikliga menstruationer. Det kan man ju få trötthet av, orkeslöshet av, men också koncentrationssvårigheter. Sedan kan man tänka sig en påverkad livskvalitet om man har rikliga menstruationer, att man missar skola, arbete, man får avstå från olika aktiviteter och att man kanske till och med isolerar sig. Sen har jag också skrivit familjeplanering, och då tänker jag frågor och tankar kring risken att föra arvsanlaget vidare till söner och döttrar. Och där kan det ju vara väldigt individuellt och olika, till exempel om man har en bror som mår helt bra, precis som alla andra med hemofili, då har man ju en annan bild av hemofili än om man till exempel har en pappa som har dött i blödning på 90-talet eller till exempel i HIV. Så det är väldigt olika hur nära också hemofilin ligger i släkten och hur mycket man känner till aktuell hemofilivård. Och sen den fjärde saken jag har skrivit här extra för kvinnor med hemofili jämfört med män, det är ju då blödningsrisken i samband med förlossning och veckorna efter. För även som jag sa om faktor 8 och von Willebrand-faktorn stiger under graviditet, så sjunker den ganska fort efter, kanske redan inom 4-5-6 dagar ner till de ursprungliga nivåerna, så att det finns en ökad risk för blödning efter förlossningen. Och behandling vid blödning. Cyklokapron, det är ju ett läkemedel som man tar i tablettform som stabiliserar koagel och hindrar nedbrytning. Och det använder man ju även om man inte är blödningsbenägen, till exempel vid rikliga menstruationer. Man kan använda det vid näsblödningar. Och det kan ju både kvinnor med hemofili A, B och von Willebrand använda förstås. Sedan Octostim, det är ett läkemedel som gör att man
tömmer sina lager på faktor 8 och från Willebrandfaktor som man har i kärlväggarna bland annat. Och då brukar man kunna öka faktor 8 från Willebrand, i alla fall dubblera eller kanske till och med tredubbla nivåerna. Och då kan man ju klara sig till exempel om man ska dra ut en tand eller göra något mindre ingrepp. Så octostim kan man använda vid hemofili A och von Willebrands sjukdom. Octostim fanns ju också förut i nässpray. Och det var ju jättepraktiskt och bra att använda vid menstruationer till exempel. Men det har inte funnits på flera år och det verkar nästan som att det kanske inte kommer tillbaka heller. Sedan om man har blödningar och till exempel rikliga menstruationer så är det vissa personer som behöver använda faktorkoncentrat som innehåller då faktor 8 eller faktor 9 eller von Willebrand-faktor. Och då lär man sig förstås att ge det intravenöst själv. Och det sista jag skrivit upp är hormonpreparat och det kan användas då både vid hemofili A, B och von Willebrands sjukdom. Dels det östrogeninnehållande hormonpreparat, dels minskar det antalet blödningsdagar och sedan mobiliserar det också faktor 8 och von Willebrand-faktorn. Så har jag en bild här över graviditet och förlossning och då jag pratar inte så mycket om det speciellt för jag såg att det fanns en bra föreläsning här av Nadine Greten Kort Andersson från mottagningen i Malmö där hon har pratat om blödningsbenägenhet, graviditet och förlossning och fosterdiagnostik. Men jag tänkte bara ta upp några praktiska punkter. Och det första är ju det här att det är bra att känna till sin faktornivå och då blödningsrisk inför en graviditet. Man behöver inte känna till om man är anlagsbärare, men just att veta om man är lättblödande är förstås bra. Och nästa punkt är att faktor 8 stiger vanligen under graviditet och faktor 9 stiger vanligen inte under graviditet. Von Willebrand-faktor stiger också. Och då brukar man göra så att man kontrollerar faktornivån när man är ungefär i graviditetsvecka 30-32 för att se hur mycket det har stigit och för att kunna göra en planering för att motverka blödning då under förlossningen och efter förlossningen. Och även beställa faktorkoncentrat som kanske kvinnan har med sig själv eller möjligen som finns på förlossningen och vänta där. Jag tänkte också säga om man inte vet om man är anlagsbärare eller om man inte vet om man inte gör fosterdiagnostik så kan det vara väldigt bra att titta med ultraljud vad det är för kön på barnet för att vet man att det är en pojke som då kan födas med hemofili då föreslår man att de inte ska använda till exempel sugklocka och skalpelektrod att man har så liten risk att skada barnet som möjligt. Och medicinering vid förlossning, det kan då vara cyklokapron och det kan man fortsätta med länge efter förlossningen just på grund av det här att faktornivåerna sjunker snabbt efteråt. Och då stim kan man ge vid hemofili A och vid von Willebrand, men det brukar man ge först när barnet har fötts. För det där kan ge ett blodtrycksfall om man ger det subkutant eller intravenöst. Och det vill man inte ha just då. Och sedan kan man också då ge faktorpreparat. Beroende på faktornivån för och, eller under och efter förlossningen. Den här bilden, där har jag skrivit upp uppföljning vid koagulationsmottagning och det är ju ett förslag vi har. Och vid hemofili, kvinnor med hemofili och symptomatiska bärare. Och det är då som jag sa att man kontrollerar faktornivån som liten. Vissa föräldrar vill gärna att man kontrollerar ett DNA-prov för att se om man är anlagsbärare redan när man är liten och då kan man göra det också. Sedan om man har hemofili så ska ju flickor kontrolleras på samma sätt som pojkar, 1-2 gånger per år. Och med hemofili menar jag då faktornivå under 40%. Och sen är det väldigt bra att ha en plan inför menstruationer.
inför första menstruationen, alltså, för det kan ju ibland bli väldigt mycket blod. Och ibland kommer det väldigt plötsligt, och då kan det vara bra att ha en plan för blöd, hur man behandlar blödning och även behandlar järnbrist tidigt. Sen har jag skrivit genanalys eventuellt i övre tonåren. Och där är ju tanken att en tonårsflicka själv ska bestämma om hon vill göra en genanalys eller inte. Då bokar man tid för det, för provtagning. Vuxna med hemofili ska ju egentligen kontrolleras på samma sätt som män med hemofili också. Det kan man välja beroende på symptom, hur ofta man vill komma, eller om man bara vill komma när det händer någonting eller när man ska opereras till exempel. Och jag har också skrivit upp ett eventuell information tillsammans med partner vid och före graviditet. Och där är tanken densamma som jag sa innan, att det kan ju vara personer som har hemofili väldigt långt bort i släkten och inte känner till hemofilivård, och framförallt kan det också vara en partner som inte alls känner till hemofilivård. Då kan man boka in ett sånt besök. Men däremot frågorna kring fosterdiagnostik och provtagning, det sker förstås på mödravården. Även om vi kan hjälpa till exempel för att förhindra blödning vid ett sånt prov. Och så då behandlingsplanering inför förlossning eventuellt och operationer. Det var det, och då kommer jag till von Willebrands sjukdom. För Therese på FBS ville att jag skulle prata lite om det. Och det är så att vi pratar egentligen inte om anlagsbärarskap vid von Willebrands sjukdom. Utan antingen har man von Willebrands sjukdom eller också har man det inte. Det kan komma att ändra sig i och för sig. Men då är det ju så att von Willebrands genen sitter på kromosom 12. Och det innebär att män och kvinnor drabbas lika, i lika stor omfattning. Och då tänker jag, anledningen att man inte pratat så mycket genom åren om anlagsbärarskap i von Willebrand tror jag har att göra med att sättet det ärvs på. Om man tänker sig att man har svår eller moderat hemofili med X-bunden nedärvning, då vet man ju, har man ju vetat sedan långt, långt tillbaka hur det ärvs. Egentligen då från kvinna till son. Och förr var ju detta en oerhört allvarlig sjukdom innan det fanns behandling. Till exempel så var ju medianöverlevnaden i Sverige på 50-talet lite över 20 år. Så väldigt många dog ju, hälften dog innan 20-22 års ålder. Då var det ju kanske angeläget att veta om man var anlagsbärare. Och sedan då von Willebrands sjukdom typ 3, det är ju också en allvarlig sjukdom. Det vet ni ju till exempel att de här första fallen som beskrevs från Åland, det var ju flickor med von Willebrand typ 3 som dog i samband med sin första menstruation. Så det är ju absolut lika allvarligt. Men där som ni ser på den här skissen så krävs det ju en gen från både mamman och pappan. Och det är ju svårare att ha koll på just hur genen vandrar genom släkter då. Och det kan gärna vara så att vissa som har genen för von Willebrands sjukdom har inga symptom. Men de har ändå genen. Och det är det som man tycker att det kanske hoppar i generationerna. Men det kan också vara så att två föräldrar som får ett barn med svår von Willebrands sjukdom, de har ju arvsanlaget, men de har inga som helst symptom själva. Så det är mycket svårare att i förväg kunna veta om det finns risk för von Willebrands sjukdom typ 3. Det är ju egentligen omöjligt då. Vad jag har skrivit upp här också, det är att von Willebrand typ 1 och 2, det är nedärvsdominant. Och det betyder att man behöver bara ett anlag från en förälder. Det räcker med ett anlag för att man ska få sjukdomen i och för sig. Men vissa som har ärvt anlaget har inga symptom alls, och då tänker jag mig att det är den andra genen som tillverkar tillräckligt mycket von Willebrand-faktor. Och just att typ 3
nedärvsrecessivt, att det behövs två anlag. Så vi pratar inte så mycket om anlagsbärare vid von Willebrands sjukdom. Och vi har ju också då börjat prata mer om hemofili vid anlagsbärarskap vid hemofili. Att kvinnorna har hemofili och inte enbart är anlagsbärare om man har låga faktornivåer. Så har jag här min sista bild med sammanfattning. Då att har man under 40% så har man i faktornivå så har man hemofili. Och då får man ett blödningsriskkort och när man ska göra någon operation, dra ut en tand eller någonting, så ska man ju säga att man har hemofili. För då får man mycket bättre gensvar i sjukvården än om man säger att man bär på anlag för hemofili. Och så finns det då den här gruppen symptomatiska bärare som har en faktornivå i det nedre normalområdet och blödningssymptom får man inte glömma bort. Och den sista punkten jag har är att om man verkligen vill ta reda på om man är anlagsbärare, då kan man inte gå på faktornivån utan då behöver man ta ett DNA-test. Det var det som jag tänkte säga. Ska vi se. Så. Tack Anna, det var jätteintressant att lyssna. Och en fråga som kom in här under din föreläsning, det är att varför tillåter man i Sverige så höga kvantiteter så som en hel liter innan man anser då att, att man blöder för mycket? Det kan man verkligen fråga sig. Det är inte jag riktigt rätt person att svara på, men när jag gjorde den här registerstudien så var det så konstigt att det var så. För i flera andra länder så är det då 500 ml på vaginal förlossning och 1000 på kejsarsnitt. Okay. Man kan ju tänka sig att vissa här hade fått en blödningsdiagnos om de hade fått barn i ett annat land. Mm. Förstås. Så då hade man kanske haft en högre andel med blödningar av bärarna. Mm. När får man en blodtransfusion? Hur mycket blod måste man förlora då? Vet du det? Då är det så att man har gränsen. Förut hade man kanske gränsen mot 80, men nu vet jag att man är mer och mer försiktig. Så att man, just med tanke på komplikationer vid transfusioner. Så att nu tror jag man kanske får gå ända ner mot 70 men, i HB. Men man tittar ju också på hur personen mår. Och faktiskt så ger man ju intravenöst järn numera. Det har snabbare effekt än som tidigare om man var tvungen att äta järntabletter en lång tid, kan man ju säga. Okay. Vi har ju även fått in lite frågor i förväg. Och du var inne på det under föreläsningen, men vi har från en medlem som undrar just kring det här vid en förlossning. Om man är anlagsbärare, är det liksom viktigt att man får specialistvård och bör man liksom prata med någon från er redan innan? Nu frös Anna här i bild för mig. Man bor och vad som praktiskt är nu, ja. Nu. Så, vad sa du? Nej, jag hörde inte hela din fråga, men jag tänker det beror ju lite på också vad som praktiskt är möjligt. Men om det finns en möjlighet att man ska föda ett barn med svår hemofili eller moderat hemofili, då vill vi ju gärna att man föds nära ett hemofilicenter. Men det är ju inte alltid möjligt om man bor långt från sjukhuset helt enkelt. Mm. Då får man göra en ordentlig plan och se till att det finns läkemedel på plats. Mm. Jag tror att det är min bild för oss här, men jag tror att hon var mer inne på just om man vet att man är anlagsbärare och man bör liksom träffa någon hos er eller få någon form av specialistvård innan också. Jo, det tycker jag absolut. Det är just det att man ska kolla upp faktornivån så man vet hur blödningsrisken i vecka 30-32, så man vet hur blödningsrisken är när man kommer till förlossningen. Mm. Och det är också väldigt bra, även om man har normala nivåer och allting har blivit normalt, så har jag märkt att det är väldigt bra om vi skriver en planering ändå, att det står där att det inte är någon risk, så slipper det bli någon oro när man kommer till förlossningen och att frågetecken. Så det brukar vi ju skicka både till den blivande mamman då och förlossningsavdelningen. Mm. Okej. Okay.
Ja, vi har också fått en annan fråga här, också från någon då som är anlagsbärare, men som inte har blivit utredd. Jag utgår ifrån att hon inte då vet vilken faktornivå som hon har av 8 eller 9 eller vad det nu gäller. Hur startar man den processen? Om man nu känner att man vill testa det här som du har pratat om också, att man kan vara på väldigt olika nivåer. Är det en vårdcentral man vänder sig till eller vänder man sig direkt till er på någon av de 3 kollaborationsmottagningarna? Eller? Det är väl det lättaste att ringa och be bara att få ta ett prov. För vårdcentralen vet ju ibland inte riktigt vad de ska göra. Det är ju ganska ovanligt förstås med detta. Så att då kan man bara ta ett prov på en provtagningscentral om man vill. Okej, så man kontaktar en koagulationsmottagning först och så kan ni liksom ordna så att man kanske kan på närmare håll göra det här provet, ja. Men de vet liksom exakt vad det är de ska testa. Ja. Ja, okej. Okay. Då brukar de skicka rören till Malmö, Stockholm eller Göteborg och så analyserar man. Okej. Okay. Vi fick precis en annan fråga här. Du pratade ju här om förberedelsen då inför förlossning av kvinnor som är kända bärare. Men är det vanligt i Sverige att man upptäcker kvinnor som är bärare först vid första förlossningen på grund av blödningskomplikationer? Har ni någon koll på det? Ja, jag kan kanske inte så här att man säger att ungefär 30% av nya fall med hemofili, alltså att en pojke föds och sedan så småningom visar det sig att han har hemofili, 30% är nya fall som inte var kända i släkten. Så då har ju inte mamman vetat att hon är bärare. Och det är inte så ovanligt då när vi tar prov på mamman, för det vill vi ju kontrollera hennes faktornivå, att det förklarar varför hon har blött så mycket. Så det är inte helt ovanligt, måste jag säga. Men jag kan inte... Däremot är det nog inte så vanligt att man på förlossningen reagerar och skickar en remiss till oss. Utan det är nog mer att mamman själv kopplar ihop det i efterhand. Jag tänkte också, du nämner vid flera tillfällen... vilka symptom man kan ha, så pratar vi om i samband med olika blödningsrubbningar om riklig menstruation. Hur vet man att man har en riklig menstruation? Ja, det kan ju vara svårt, för vem ska man jämföra sig med? Så. Men jag tycker om man får järnbrist, då har man ju en riklig menstruation. Eller om man får blodbrist, alltså anemi. Då har man en riklig menstruation. Eller om man blöder så mycket att man blöder igenom och börjar isolera sig. Då är det ju riktigt riklig menstruation. Sen när vi frågar, då brukar vi fråga om man blöder mer än 7 dagar. Om man får byta på natten. Hur ofta, om man får byta varje timme till exempel skydd. Men det är svårt att svara på. Ja, men det är ju svårt att veta, för att man vet ju inte hur andra har det. Nej. Det inte. Men absolut, om man skulle få om man blöder så man får järnbrist eller blodbrist, då har man ju riklig menstruation. Och även om man blöder igenom då, till exempel om man dubblar skydd kanske, eller Ja, och det är ett problem trots det. Då tycker jag man har en riklig menstruation. Sen är det ju absolut inte alltid att det beror på någon blödningsbenägenhet. Det kan ju bero på annat också. Vi får ganska mycket remisser från kvinnokliniken just på grund av det. Alltså att man utreder. Ja, men det är ju bra att man utreder. Det är ju jätteviktigt. Jag tänkte på det du sa, att flickor som har under 40% av faktorhalten ska också kontrolleras 1 till 2 gånger per år som pojkar med hemofili. Om man har under 40%, kategoriseras man då som anlagsbärare eller som att man har mild hemofili? Eller när går man över till att vara kvinna med hemofili? Det är jag just tror du pratade lite om det. Men... Om man ligger under 40%, då har man hemofili, vare sig man är man eller kvinna. Men man är ju fortfarande anlagsbärare också. Men då är det ju faktiskt så att män är ju egentligen också anlagsbärare, för de för ju anlaget vidare till sina döttrar. Just det. Så att det är, man kan undra, faktiskt.
Men det är just det här, och jag tror, som jag sa det sista, att det är viktigt att man säger att man har hemofili, för då reagerar ju sjukvården mycket mer än om man säger att man är anlagsbärare. Det kom in en ny fråga här från de som lyssnar. Om just det här med menstruation då, som vi var inne på, rekommenderar ni användning av menskopp för att man lättare kanske ska kunna mäta mer exakt hur mycket man blöder om man nu misstänker att man har en onormal kraftig blödning liksom? Det har vi inte gjort. Det kanske är en idé i och för sig. Om man säger, när vi får remisser, antingen om det är en person som skriver en egen remiss eller om remissen kommer från vårdcentral eller gynekolog, då har vi ju redan frågan där att det är någon som tycker själv eller någon annan att man blöder mycket. Då utreder vi. Sen finns det såna här diagram som gynekologen har, att man ritar upp liksom schematiskt över bindor och tamponger hur mycket blod det är för att kunna bedöma om det är mycket eller så. Men vi rekommenderar inte, men det är mycket möjligt att gynekologerna gör. Det vet jag inte. Det kan ju vara lättare att se. Det kom en annan typ av fråga här. Om man är anlagsbärare, kan man få genterapi? Hon som frågar har själv hemofili B 10-12%. Är det någonting som man har pratat om? Ja, hon har ju hemofili B också. Hon har ju hemofili B, men hon har mild grad. Och det är ju inte aktuellt för milda personer ännu med genterapi. Är det svår form? Ja, i första hand nu. I första hand nu. Men det kanske kommer, men då är det ju ingen skillnad på henne eller en man med den faktorn i år. Men det är just det att hon har en så pass hög nivå. Det är det som är skillnaden snarare. Genterapi gäller ju för svår hemofili än så länge. Och det är bara i början av sin utveckling. Ja, precis. Jag funderade på en sak. Du pratade om att man... tjejen själv önskar då i övre tonåren att man kan göra en genanalys. Vad är egentligen en genanalys? Det är ju då att man, som jag sa, så finns ju de flesta släkter kartlagda i Sverige. Vad man har för mutation på genen, faktor 8 eller faktor 9 genen. Och vill man då ta reda på om man är anlagsbärare, då tar man ett vanligt blodprov. Och då tittar de på de vita blodkropparnas DNA och jämför med det som finns i släkten. Och så ser man om man är anlagsbärare eller inte. Man kan också, om man är... Ibland hittar vi ju, det är ovanligt, men att man hittar en anlagsbärare först. Eller kan det vara om det är någon som har någon som kommer från något annat land och har i släkten hemma vet att det finns hemofili och vill ta reda på om hon bär på anlaget. Då kan de ju hitta det också. Man behöver inte utgå från en manlig släkting. Men det kan ta lite längre tid att få svar. Men det gör man ju också. En ny fråga som kom här. Om ni rekommenderar att ta cyklokapron förebyggande vid menstruation eller alternativt då när mensen väl kommer och man börjar blöda rikligt. Det kan ju vara lite kanske början i slutet eller mycket. Eller... Jag skulle tänka mig att det kan vara ganska individuellt när man märker när effekten är som bäst, men man märker ju cyklokaproneffekten ganska direkt inom ett par timmar. Om man har då, tänker jag att man, om man inte är väldigt regelbunden och vet precis att man tar det när menstruationen kommer igång. Men sedan kan det ju vara väldigt olika hur många dagar man tar, hur mycket man tar. Hur länge stannar det i kroppen? Man tar ju en dos 3 eller 4 gånger per dag. Så att det inte är så kort effekt i kroppen. Men 3 gånger per dag tar nog de flesta. Men vad tänkte jag? Nej, det var inget mer. vi har fått in en annan fråga här i förväg. Och det är just det här att
Tycker du att det är viktigt att man tar reda på om ens döttrar är anlagsbärare, och är det viktigt också att berätta det för dem, och i sådana fall när? Det är väl individuellt, men är det någonting som du tycker är viktigt att man vet med sig som kvinna eller som flicka att man är anlagsbärare? Alltså, det är ju jätteindividuellt då, men jag tycker, och vi tycker, att det viktigaste är att man får ta reda på om man är blödningsbenägen när man växer upp. Men och sedan är det en riktlinje att man tar genanalyser när man själv kan bestämma att man vill göra det, när man är myndig eller nästan myndig till exempel. Men sen är det ju föräldrar som väldigt vill av olika skäl ta reda på. Det kan ju vara en sån sak som att man vill ta reda på det nu så man inte glömmer bort det sen. För det händer att man glömmer bort om man mår bra och åren går. Det kan vara olika skäl. Då kan man göra det också. Men jag har egentligen ingen synpunkt på när man ska göra det. Mer än just att man ska ta reda på om man är blödningsbenägen. En liten flicka alltså, tycker jag. Ska se om det är något annat som vi har fått in här sedan tidigare. Som vi inte har pratat om. Tror att vi har täckt det mesta faktiskt. Det var någonting jag själv tänkte på, men nu tappade jag bort det lite. Ja, men väldigt intressant. Jag är ju själv anlagsbärare och har en son som har hemofili A svår form. Det jag tänkte på, det var ju att man brukar ju, som du har varit inne på nu, att kvinnor kan också ha hemofili, och man brukar säga att det finns ett fåtal i Sverige. När jag lyssnar på dig och ser hur du kategoriserar då om man har hemofili eller inte, så tänker jag att det borde vara fler som egentligen har hemofili och är kvinna utifrån faktorhalten då. Men som inte kategoriseras det, eller som själv inte tänker att man har det. Jag tror, om man tittar efter på World Federation of Hemophilia, de har ju guidelines, då skrev man detta redan 2012, att kvinnor med faktornivå under 40 har hemofili. Sen när man säger att det är enstaka kvinnor i Sverige, då tror jag att man menar svår hemofili eller moderat hemofili med riktigt låga faktornivåer. Det är ju inte så många alls. Men egentligen så är det så som jag säger, alltså att under 40, det är diagnosen hemofili. Under 40%. Jag tänkte, de här som har riktigt låga nivåer, de har inte vanligen fått det på grund av det här med X-kromosominaktivering som jag försökte förklara, utan då kan det ju till exempel vara att man har ärvt ett anlag från pappa och att mamma råkar ha ett anlag också. Det kan man tänka sig om man har kusingifte till exempel, att man gift sig inom släkten. Eller, och då tänker du att det är hemofili då? Att man att inte det blir så här inte att mamman till exempel har från Willenbrandt och nej, pappan hemofili, utan hemofili då från båda håll. Och det är väl mest troligt kanske då om man gifter sig inom släkten, eftersom det är så väldigt ovanligt. Sen skulle det teoretiskt kunna vara som du sa nu. Men, eller också kan det ju vara så att man att det uppstår en mutation i en flickas båda X-kromosomer. Då kan det ju falla sig så att man får svår hemofili. Okay. Till exempel. Tack. Det har inte kommit in några fler frågor här nu. Så att, jag tror att vi kan runda av. Det har varit jätteintressant att lyssna. Kul att många har ställt frågor både under föreläsningen och även medlemmar som skickat in i förväg. Så att jag tackar dig, Anna. Tack. Och säger hej då och god kväll till alla som har lyssnat här idag. Hej. Tack så mycket. Hej då.